Diagnos 2. Utvikle og forenkle. Skal vi titta. A. Så har vi, om vi multiplicerar, någonting som ni ser ändå, även om det är på vit. Den och den. Så har vi 2x på till 2. Ja, kanske det är bättre. Och den med den. Så har ni negativ 3x. Och sen positiv 1 till 2. Så har vi positiv 2x. Och sen positiv 1 till negativ 3. Negativ 3. Så har vi 2x upphöjt till 2 minus x minus 3. B. Jag skriver av så att ni ser. 2x minus 3. 2x plus 3. De är konjugata. Alltså jag ser minus 3 där. Och plus 3 där. Exakt samma siffror allihopa. Alltså 2x och 2x och 3 och 3. Men de är motsatta med varandra. Så den är en konjugat. Vad säger konjugata? Då ska man bara kvadratera det första. Alltså multiplicera de första termer. Så har vi 4x upphöjt till 2. Och sen minus det sista. 9. 3 gånger 3 är 9. C. Så har vi x minus 4 upphöjt till 2 plus 2x. Oj, det var fel. Det var jättestort fel jag gjorde där. Okej, den en kvadreringsregler säger så här. X upphöjt till 2, det första. Minus 2 gånger första termen, x gånger 4, det andra termen. Plus 4 upphöjt till 2 plus 2x. Så blir det x upphöjt till 2 minus 8x. Alltså 2 gånger x gånger 4 är 8. Plus 16 plus 2x. Nu kan vi förenkla. X upphöjt till 2 minus 6x plus 16. Det sista nu då. 3x plus 4 upphöjt till 2 minus 24x. Ja. Då har vi kvadreringsregler igen. Regel igen. Så har vi 3x upphöjt till 2 plus 2. Multiplicera med 3x, det första termen. Multiplicera med det andra termen som är 4. Plus 4 upphöjt till 2. Minus 24x. Jag använder kanske för mycket plus och minus nu. Jag ska ändra mig. Okej, nu 3 upphöjt till 2 är 9. X upphöjt till 2. Ja, där är med. Bra, nu kommer det. 12 multiplicerar med 2 är 24x. Ja, där är med. 4 upphöjt till 2 är 16. Och sen vi subtraherar med 24x. De blir 0. Därför de är motsatta. Så har vi bara som är kvar nu. 9x upphöjt till 2. Plus. Eller där är med. 16. Man är så van att säga dem. Men man måste säga det rätta. Så att ni lär er också.